hittills så har jag absolut inte klarat mig utan mina verktyg. Och den här gången så valde jag faktiskt att köpa ett riktigt bra verktygspaket. Blå Bosch, Bosch Professional, och med 18 volts batteri, 5 ampere. Två stycken batterier fick jag med i paketet. Plus laddare. Och det är förstås skruvdragare som är grymt stark och grymt snabb på tvåan. Riktigt bra. Det är en sticksåg. Cirkelsåg. Och en multikatter. Och multikatten är ju faktiskt ett helt nytt typ av verktyg i min arsenal. Men den har varit väldigt användbar både till det ena och det andra, kan jag säga. En annan väldigt användbar kompis är ju den här lasermätaren. När man ska mäta till exempel takstolars längd och komma fram till att den är 513,5 cm, så inser man att det är inte så himla lätt med, även fast man har ett riktigt bra måttband. Men även här så tycker jag Bosch har lyckats jättebra med måttbandet. Ett riktigt rejält måttband. Och förvisso en klump, men rejält och stadigt. Jag pratar om rättesnöre. Kan inte nog poängteras vikten av att ha ett rättesnöre för att få grejerna rakt. Och även när man mäter upp sågning och så vidare. En vinkelhake är ovärderlig. En annan pryl som jag faktiskt som ensam byggare har haft stor användning för, det är såna enkla klämmor. Starkfjäder i den, så att den håller fast ganska bra. Den där jag köpt på Biltema, tror jag. Men den har kommit till nytta. Till exempel när man ska hålla fast hålplåten innan första skruven. Ja, en hand att hålla i skruven, en hand att hålla i skruvdragaren. Ja, en då? Jo, då tar man hjälp av klämman. Och så sitter den galant där. Mm. Så det här var enormt härligt och införskaffa den här apparatparken. Men det räcker ju inte med de verktygen, utan hjärtat i bygget är ju förstås en kapogelsåg. Och jag köpte mig den här Blå Bosch, vad heter den, SJL7 tror jag, va? Nej, det var inte många siffror rätt. Den heter ju GCM8SJL, så heter den. Och ja, men den hade fått många bra vitsord på nätet. Och det också ihop med Bosch sågbänk. Ja, jag vet inte, jag ska inte säga att jag övervägde den mindre varianten. Den finns väl i 2,60 lång eller någonting sånt, 2,50-2,60. Men när man ska snickra och bygga antingen verander eller som här bygga till hela husdelar, så då är det ovärderligt med den längd som man får ut. Den blir alltså 3,80 från sida till sida, och det är verkligen ovärderligt när man har de långa reglarna. Under så står också en bra kompis. Nu såg jag förvisso utomhus, men för att det inte ska dammas så himla mycket så har jag anslutit dammsugaren till sågen, och den här ansluter jag ju till vilket som helst utav de andra verktygen. Fungerar väldigt bra. Makita, ja, det var det mitt val föll på. Tyckte den var lite vassare än Bosch och lite bättre prisprestanda. Haft den i något år nu och är helt nöjd med den. Ja, jag måste väl säga någonting om mina
Mina byxor också. Hur filmar man det här på ett bra sätt? Jag köpte på Bygg-Ole. Det är ju Beijers varuhus då. De här som är i stretch material och med möjlighet förstås då att stoppa in kuddar. Men det är Helly Hansen och jag är jättenöjd med dem. Väldigt nöjd. Just det här med stretchen är fantastiskt skönt. Sen ska man ju ha inbyggda knäskydd. Absolut. Och vad gäller skorna så är det mina gamla löparskor från Anno Datsumal. Men det är viktigt att ha stadigt på fötterna när man bygger också. Det finns säkert stadigare än de här, men jag tycker de gör jobbet. Och när vi pratar kläder så har jag också på Bygg-Ole införskaffat dels de här handskarna som är lite grövre med grymt fäste i handflatan här när jag hanterar virke. Och sen de här som är väldigt tunna, det blir nästan som en andra hud det här. Sitter verkligen bra. Se bara till så att du inte köper för stora. För att då tappar man liksom själva finessen och känslan. Det kostar väl runt 200 kronor per par de där, men det är klart värt det jobbet. Och en sak som jag har kommit fram till genom åren av hemmafixande, det är just det att satsa pengar på bra grejer. Jag har köpt mycket Biltema och det funkar, men de här grejerna gör jobbet så mycket bättre.